Securitas 2.0. Här skapar vi ett hem. Betongen har torkat och lumpapp kan läggas ovanpå. Golvisolering ska hålla fötterna varma utan extra energitillförsel. Montaget av 28 mm trägolv. Klart efter 2 dagar. Golvet är behandlat med hårdvaxolja som ger en bra hållbarhet. Köket monteras och sätts ihop. De flesta lådor är förberedda och montaget tar bara 2 dagar. Köksön är klar först. Skåpen är förberedda för att passa exakt in i taklutningen. När vitvarorna kom var det bara att placera och ansluta dem. Trätaket spikas under loftbjälklaget. Det ger en vacker och fin finish i sovrummet. Även innerdörrarna är speciella, av massiv trä och dörrbox med magnetstängning. Gångjärnen blir osynliga när dörren är stängd. Sovrummet är klart för inflyttning. Vem vill inte ha en så fin utsikt? Nu kan belysningen kopplas in i stora rummet. Både till- och frånluften får en vacker detalj i form av designad dån. Resterande väggar klass in med träpanel. Det ger ett mycket vänligt och charmigt utseende. Trappan kom komplett monterad från leverantören och ska nu lyftas upp mot loftet. Då stod den klar 5 minuter senare. Lite otäckt utan räcke, eller hur? Inget problem. Det har vi denna vackra lösning till. Det känns genast bättre att gå i trappan. Även badrummet ska få sina väggar inklädda. Ett hållbart och tätt träskivsystem är inte bara snyggt utan även funktionellt. Dags att kolla lufttätheten inför flyttning. Inget problem i passivhus. Resultatet blev 10 gånger tätare än i normala hus.
Stegen leder till det lilla loftet. Stora loftet används som gäst- eller hobbyrum. Lilla loftet med lite extra utrymmen. Stora rummet är ljust och öppet och skapar trivsel. Här finns plats för hela familjen. Lite extra komfortvärme. Ja, finns i form av bilder, som spegel i badrum eller som tavla. Och det är inget annat än infraröd. Sovrum som ger utrymme för att kunna dra sig tillbaka. På loftet finns det plats för gäster. Uterummet förlänger säsongen. Securitas 2.0. Välkommen hem!